Jaha, vad har ni kommit fram till? Ja, offret Erik, han mår väldigt dåligt och han är fortfarande i stor chock, så vi har inte kunnat få ut någon information om vad som har hänt. Alltså skräcken man såg i hans ögon var helt obeskrivlig. Ja, det är inte många som går igenom en sån här händelse utan att hamna i chock. Snön, det fanns någon spår på snön? Har vi inte kunnat säkra. Den har hunnit smälta varje gång innan vi har kommit hit. Jag har varit i kontakt med våra kollegor på CIA i USA. Och de tror precis som du, Emma, att ja, snön kommer med största sannolikhet från Arktis. Ja, och så nämnde jag också att du misstänker helikopter eller litet plan. Och de höll med. Ja, det här innebär ju att vår gärningsman kan vara av rysk härkomst. Bra vodka i Ryssland. Ja, det var rätt. Jävligt bra hockey, vet du, de spelade på 80-talet. För att inte snacka om konståkningen. Vilka proffs alltså. Vi måste varna allmänheten. Alltså, om man fortsätter i den här takten så har vi en serie attacker på våra samveten snart. Snöbåtsmannen har slagit till igen. Hur är det? Det är okej. Minns du vad som hände? Ja, jag gick ensam här. Så jag kände att jag hade någon bakom mig. Så plötsligt så bara svischar förbi huvudet en snöboll och sätter sig på väggen. Åh, fan. Varför jag? Hur fan kan man attackera någon med en snöboll? Det finns ju inte ens någon snö. Var fan har han fått snön ifrån? Alltså, ni måste få tag på den här jäveln. Vi går och tar ett test på snön. Och sen när du får tag på den får du återinföra dödsstraffet. Helvete, det har smält. Vad fan!